Yeah, och välkommen tillbaka då. Ska vi se här. Vi har inte käkat några biskvier. Vi har inte druckit någon kaffe för att vi kom inte så långt ifrån det att vi faktiskt avslutade första avsnittet där. Men vi har lyckats tyda graffitin här, säger vi. Vem den var som målade den här är urkast på graffiti i alla fall. Det kan vi ju erkänna så. Och så har vi läst fackförbundets noteringar här också, eller hur? Är kaffe klart snart, eller? Nice. Fantastiskt. Jag tycker vi ska gå och snacka lite med Johnny. Mm. Men var fan ligger gården då? Där nere. Ja. Okej. Okay. Jag har inte kuggat i geometri, höll jag på att säga. Men det är... Vad heter det? Koordination? Nej. Orientering. Orientering, så är det, ja. Ja, det här har ju inte vi orienterat så jävla bra, om jag säger. Alltså, jag skulle ju aldrig rekommendera att cykla genom ris, hörni. Bara så ni vet. Nej. Nej, det här går inget bra. Jag är fan lite imponerad. Köpade hjulen. Köpa bokstav. Nej, det tog stopp! Fan, eller? Kom igen då! Sådär, ja. Jag är loss, jag är fri. Ris eller ros? Ris, tror jag, Matta. Och det är inte så mycket rosor i den där skiten. Alltså, det här är ju mest robusta damcykeln jag någonsin har varit med om i mitt liv. Alltså. Kan man cykla upp grejer i farten, eller vad säger man? Kan man... Den där skit. Cykla upp grejer i farten? Ja, men cykla och plocka upp grejer i farten, vad det jag menar att säga. Men bättre än mountainbiker, Kev. Ja, bokstavligt talat. Ja, jag ska bara Tokyo drifta genom två tallar här. Ja. Ja, vad händer här då? Två fiender. Nice, du har en till på vänster sida. Ja, men jag kan väl skjuta på någonting innan du. Åh, en pansar, va? Fan. Cool. Jävlar, stor den var! Jävla lugn nu, Quasimodo! Alltså, den här... Jag vill inte byta vapen. Au. Min rumpa blöder. Jävlar du, den blöder. Helvete, jag hade 10 HP kvar. Pansarvagnen hade inte suttit fel. Nej, inte mot den där du. Då hade jag bara garvat om jag hade sett den komma mitt framför. Ja, såg du? Den bara gick till attack. Skit fan. Nu, alltså det är andra V-loggen vi lägger upp nu, Delta, som jag typ bajsar på mig. Mm. Fan, jag behöver inte utredas. Vi är i skärgården. Någonstans måste vi hitta det. Ser ut att finnas norr om oss. Det låter som att det är krigsför. Nej. Delta, håll om mig. Min spindel är väl här någonstans. Die, bitch. Jag känner mig lite som Baby Yoda när jag ser någon annan död. Han har stått mig som är skit i som är livrädd för. Jag känner mig verkligen som Baby Yoda med Ivan. Bara, die, bitch. Här fanns det loot dock. Vi ser där. Ja. Du, jag går och kollar det här rucklet här borta. Fan, koka soppa på spik. Det är en stekpanna. Ingen kastrull. Varför vill du insistera mitt spel på att jag ska byta vapen? Alltså radialmenyn kommer upp. Aha. Hur? Okej, okay. Hur har vi tänkt nu? Okej. Okay. Jag kan loota den från härifrån. Ja, okej. Okay. Ja.
Fail RP. Gå ner på knä då, så kan jag hoppa upp på det. Aha! Ja, sådär då. Loota. Slash me loota. Ah! Vad skjuter du på, människa? Ja, men fan, du, det här är ju värsta taktiken. Aha! Not gonna lie, det hade varit ganska coolt om det där funkar. Mm. Jag får be om ursäkt om jag säger ett rött jävla handmärke i pannan nu, men... Jag kokar spik på soppa på... Fan, skitsom. Jag kan inte svenska idag, märker jag. Jag tänker ta min cykel och åka till fotbollsplan. Nej, men jag tänker ta min cykel och cykla till... Vad fan ställer vi cyklarna? Jag tänkte kika tältet, hör du på? Ah, bra idé, bra idé. Det är inget tält, det är en tippi för helvete. Kolla storleken på den här. Fan vad sjukt hade varit om det hade kommit ut en sam nu med typ 43 renar och bara tja, vill köpa lite renskal. Ja, visst. Låter inte helt fel. Det är rätt gott. Dun, dun, dun. Oh, det är ju militär liksom personal det här. Personal. Styrkor heter det väl. Jaha, no, förlåt då. Jag ville bara läsa protokollet. Fan, knuffas. Mm. Ja, jag kryper in här. Vet inte vad det där var. Oh! Jag kan inte uttala den där skit. Mauser hunting rifle. Mauser. Mauser. Tack. Jag vill bara bramba oss här. Hey, nice. Du fick ett av mig i början också. Jag tror du missade lite lore där, ha? Hur va? Lore? Alltså, så vitt jag har förstått... Jag kommer inte ut härifrån. Jag får krypa. Så vitt jag har förstått det så har typ Sverige blivit attackerat av typ megarobotar. Attachments. Wartime scope. Ej, attachment. Achievement unlocked. Yes. Nej, vänta. Den har vi assignat. Den sätter jag på 2. De vill jag sätta på... Vi sätter den på 4. Och så sätter vi... Vi sätter vapnet... Den på 2:an. Sätter den på 1:an. Sätter den på 3:an. Där, jag är fit for fight. Bra. Det här är ju en kortvågsradio, det. Coolt. Mm. Persedel. Persedel. Jaha. Persedel. Vad det nu betyder. Du, jag är fan nyfiken på det. Om det är någon som vet vad persedel betyder så får ni jättegärna skriva en liten kommentar på kommentarsfältet. Det är snart dags för dem i tjänst. Bara så vet. Vi tar det på bondgården, för då har vi säkert massa andra konstiga röstskådespelare som står där och pratar på så här inhemsk Disney-dubbning. Vart parkerar vi? Jag tror vi parkerade i dungen där borta, min gode herre. Det där four times scope. Ja, det där var ju min cykel då, men... Aha. Oh, hej! Hejsan, hoppsan, faller och dra. Här kommer du och jag. Kanske ska stänga av min ficklampa på dagen. Det känns lite... Låser du på batteri? Tjena, Gafert. Hur är läget? Jo, just det, förresten. Säg hej till YouTube. Och inte bara det. Hej, YouTube. Eller ja, hej igen, YouTube. Jag sitter ju live när vi spelar in det här, så... Därav facecam och lite annat. Det är väl kul. Kan man ju se live-reaktioner också. Nice, det här är ju perfekt för min gudstjänst. Man går. Hello, YouTube. Persedel betyder klädespärr. Är vi för sent ute? Therese pratar. Klarar du att ta koll på dem, tror du? Alltså, ja.
Om jag träffar! Då gör jag det. Skönt att jag kan räkna med dig. Hittar du någon där borta? Kanske i ladan. De brukar ha en massa bra grejer där. Utifrån natt. Du, vi behöver ta ett snack med den här Therese. Mm. Jag har precis skjutit ihjäl hundarna och hon har redan börjat fråga om jag har hittat någon. Det märks ju att hon... Nej, nu ska vi inte vara såna, YouTube. Nu ska vi inte vara såna. Men det är lite väl het på gröten, alltså. Är det låst? Vad konstigt. Nyckeln borde ligga någonstans i huset. Du, ska jag möta upp dig vid ladan? Jag mår bättre nu och jag tänker ändå inte stanna kvar här, ensam och instängd. Jo, men snälla, gör det, Therese. Snälla. Vi behöver inte dig på det här äventyret. Jag och Fanjunker i Delta Derp, vi klarar det här ganska bra själva. Typ i alla fall. Jag skiter ner mig över spindlar och lite annat. Men vi behöver inte prata. Vedboden har de rustat ganska dåligt för vintern, måste jag säga. Det är lite dåligt med veder. Det går åtminst 9 stycken på en kväll. I alla fall för den här kåken. Oha, vi ser, där har vi den. Jag tänker, om det kommer någon liten jävla... Au! Vad gör du? Varför brinner den? Delta, vad har du gjort med traktorn? Det var en spindel. Ja, vi kanske hade kunnat... Eller väl, man kanske inte kan köra traktor. Eller så. Alltså, klart man kan köra traktor, men jag tror inte man kan göra det i spelet. Ja, det här huset är... That's a bust. Bam, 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 bam. Alla våra ordinarie sändningar för ett viktigt meddelande till allmänheten. Alla civila ombeds genast bege sig till sitt närmaste skyddsrum eller Delta. Gemensamma evakueringsplats. Mm-hmm. Det är Hese Karl Alfred eller vad fan det heter på radio. Saltholmen ska bege sig till skyddsrummet i Salthamn där civila... Hese Karl Alfred. Eller vad fan han heter? Nej. Tutan. Hese Johan eller vad fan? Du, här finns en massa provisoriska bomber. Delta, vad har du gjort med traktorn? Det var en spindel. Hesa Fredrik, så var det. Tack. Klockan är 12.34. Vi avbryter det här alla våra sändningar. Alla civila ombeds genast bege sig till sitt närmaste skyddsrum eller gemensamma evakueringsplats. Boende på Iboholmen och södra Saltholmen ska bege sig till skyddsrummet i Salthamn där civilt... Vad gör du? Jag sitter och skiter! Ja, just det. Han svängde ur i arsle också. Klockan är 12.34 och vi avbryter här alla våra... Du, varför försökte du tända eld på huset jag befann mig? Eller befinner mig? Eller var det en spindel på den där flären också? Det var en spindel. Åh, Delta! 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 Du ska byta mössa. Nej, jag plockade upp den. Hej, Frostig glider in med en raid! Tackar, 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 tackar! Välkomna, välkomna! Sitt och spelar in för YouTube just nu, så säg hej till YouTube! By the way, Delta, du har en hagelbröcker. Nej, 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 nej. Även tre glas. Delta.
Hello YouTube, hur hade du en bra stream, Frosty? Där, bakom dig. Ja, men där! Ja, nu blindar den tåget. Kanske inte ska på dig gasmasken inomhus. Ja, det är lite dimmigt. Ja, säger du det? Fan, jag fick en silencer till mitt rifle. Jo, där. Lycka till nu. Ja, men fan du, tackar för det och välkomna hit hörni. Jag heter Domi, spelar för det mesta det jag tycker om och det jag gillar och har hållit på med GTA RP innan. Men idag så spelar vi Generation Zero, för att jag har aldrig spelat det och det är ju lite... by the way, Delta. Det är dags för domentjänst. Där. Framför bilen. Ah, helt rätt. Jag ska bara... vi ska göra det här ännu bättre. Vi ska se. 5. Välkommen till domentjänst och våran videolog. Det är dag 2 i skärgård. Och om ni inte redan har gjort det, följ, gilla, prenumerera på kanalen. Och vill du se mig live och hänga med mig live, så klicka på Twitch-länken som är lite längre ner i beskrivningen. Kommentera gärna vad du tyckte om avsnittet och om du har några roliga idéer.